Jag tänkte passa på att ta tillfälle innan de spelar något mer. Det är så att vi har fler talare i kyrkan idag. Elisabeth och Dan Kihlström har dykt upp eller ner. En före detta pastor, ingenjör, han la bland annat trappan utanför här som vi har justerat lite. Men så lämnade han och for till Stockholm eller vad det var. En del säger att de börjar i Anden och slutar i Stockholm. Men vi får se hur han har gjort. Dan, kom fram du och säg något och så ber du för oss och för arbetet som vi har. Och berätta lite om hur har det gått efter att du slutar här? Roland, han är Roland. Han är min morbror också dessutom. Det kanske ni ser när jag står här. Det har gått väldigt bra, Roland, tack vare att jag var här. Ja, alltså vi bodde ju här på 80-talet. Och jag hade förmånen att få vara med och arbeta i den här kyrkan. Och det var en välsignad tid. Jag vet att ni har haft det senare också. Men det var spännande på många olika sätt. Jag minns en gång, eller jag har många minnen härifrån. Men för att bara peka på att det här är en plats där Gud möter människor. Det var ganska nyss vi hade invigt den här kyrkan. Och jag satt en dag på expeditionen här, så knackade på dörren. Och in kommer en skinnknutte och frågar om han får komma in i kyrkan. Ja, det får du. Och han går in här och han går in i kyrksalen och går fram längst fram här. Och så frågar han, har du några ljus jag kan tända? Ja, jag kommer inte ihåg om vi hade det just då, men jag ställde fram några ljus och han tände ett ljus. Och jag stod lite i smyg och tittade där. Och ser den här skinnknutten, hur han böjer sina knän framme vid altaret här. Och ligger där en stund. Och sen så går han bara iväg och jag bara säger hej då till honom. Och då sa han så här att saken är den, sa han, att jag var med om en olycka här uppe. Jag körde i kull med min motorcykel i kurvan och jag trodde att jag skulle dö. Men det gjorde jag inte, och när jag tittar upp så ser jag en kyrka framför mig, säger han, där jag sitter på trottoaren. Och sen har jag burit det i mitt hjärta, för det hade gått ett litet tag. Och jag bara kände att jag måste gå in i den här kyrkan och tacka Gud för livet. Ja, och så går han in och så försvinner han. Jag har aldrig sett honom mer. Men hur det var, så fick jag ju gå in och släcka ljuset. Och när jag kommer fram här så ligger det en liten lapp. Då har han format en bön på en liten lapp. Och där står det, tack gode Gud för att du gav mig livet. Ja, det är ett sånt där minne jag har ifrån. Att en plats att möta Gud. Ja, det finns otroligt många berättelser. Men vi är med om en stark gudstjänst. Jag bara upplever när jag sitter här. Bara får ta del av musiken som talar om Herren. Det här starka vittnesbördet som Bosse lägger fram. Tänk vad fantastiskt det är att få gå på en gudstjänst. Det är inte någonting som man liksom smyger iväg på någonstans i buskarna. Utan när vi kommer till gudstjänsten så upplever vi att vi lever mitt i livet, mitt i centrum. Och där kan vi få liksom dagsaktuell rapport om vad som händer runt omkring oss. Som vi har fått idag. Nu vill jag be en bön. Herre, tack för att vi får vara i ditt hus idag. Och tack för att du välsignar oss på olika sätt. Du talar till oss. Du förnyar oss, Herre. Och tack för att vi också får ha vittnesbörd om att den här kyrkan har fått betyda mycket för människor, Herre. Vi som är här idag, men många andra också, Herre, som vi vet har fått möta dig. Och vi ber verkligen, Herre, att den här platsen skulle få vara en helig plats i fortsättningen. Där du kan tala till människor, där du kan möta oss, där du kan förnya oss, där du kan förvandla oss, där du kan frälsa oss, Herre. Men tack för att vi också får vara en kanal också för hjälpinsatser på olika sätt, Herre. Och tack för att vi bara kunde göra det rätt upp och ner, Herre, i gudstjänsten. Och tack för att du ska välsigna oss i fortsättningen. Herre, du känner oss var och en och du vet precis vad vi behöver. Och tack för att vi får vara dina barn. Vi ber i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Ja, det blir härligt när vi kommer till himlen, när ni ska sköta musiken där. Och vi marscherar in i full kraft och takt.
Och jag får ta tillfället här. Ni gick ner och satte er, annars hade jag haft er bakom mig. Jag kommer på att när jag var föreståndare i Gilia så la jag fram ett litet märkligt förslag. Och då var det en broder i församlingen som reste sig upp och sa: har du styrelsen bakom dig? Ja, det tar jag för givet, sa jag, för jag har aldrig sett dem framför. Det är gott att ha er framför. Och vi ber om Guds nåd. Det som kom till mig, det var när jag hörde på radion igår. Det är ju en kort förberedelse här, men jag kände det här vill jag dela med mig utav. Vi lever i en föränderlig tid. Inget är sig likt. Varken politiskt eller tankmässigt eller hur vi än beter oss, så är inget sån här vart förut. Allt har förändrats. Och vi som har kommit upp i åren, vi har varit med om förändringar hela tiden. Jag har varit med om förändringar 1930-talet, 40-talet, 50-talet, 60-talet, 70-talet, 80-talet, 90-talet, 2000-talet, 2010, 2020. Det är 10 årtionden utav förändringar på alla områden, både i samhället och i församlingarna, olika saker som förändras. Men det Bibeln talar om, att det finns något som består och inte förändras. Det är tre saker Bibeln stryker om under. Det är tro, det är hopp, och det är kärlek. Störst och viktigast är kärleken, säger skriften. Och det har vi hört här i Bosses vittnesbörd om, att kärleken, det är den som ska vara drivkraften. Vi har en hoppets väg att gå. Vi har en trons väg att gå. Vi har en kärlekens väg att gå. Paulus skriver i Romarbrevet, det 5:e kapitlet och 5:e versen. Det talar han om: som troende har du och jag Guds kärlek inom oss. Han skriver: Guds kärlek är utgjuten i våra hjärtan. Den finns där i djupet av människans hjärta. Och den har han utgjutet, står det, genom den helige ande som han har gett oss. Tänk att du och jag har blivit fyllda utav Guds kärlek. Du som har tagit emot honom och bekänner dig som kristen, du har då Guds kärlek inom dig. Det kanske du och jag ibland får peka på oss själva, påminna oss om och säga att jag har Guds kärlek inom mig. Guds kärlek är lite annorlunda än den mänskliga kärleken. Vi ska inte blanda ihop de två sakerna. Den känsliga människokärleken, den kan förändras i olika situationer. Men Paulus, han talar om i Korinthierbrevet, det 13:e kapitlet, första Korinthierbrevet 13:e kapitlet. Han visste att det var den gudomliga, osjälviska kärleken som världen behöver och behöver idag. Den osjälviska kärleken som bara kommer inifrån. Det har inte enbart med våra andliga upplevelser att göra. För i Korinthierbrevet står det så här: om jag talade både människors och änglars språk men inte har kärlek, då är jag bara en ekande brons
eller skrällande symbol. Det är den gudomliga kärleken som berör människorna. Och det görs genom musik, genom sång, genom vittnesbörd. Världen upplever när det kommer äkta ifrån våra hjärtan. Att det inte är bara tomma ord som vi pratar, utan de upplever det här kommer ifrån djupet av människans hjärtan. Om, säger han, jag har profetiska gåvor, eller vet alla hemligheter, eller kanske jag kan Bibel helt utan till och jag vet allting, och jag har tro som ingen annan har, men har jag inte kärlek, då säger skriften att då är det till ingen nytta, då fungerar det inte ändå. De andliga gåvorna som Gud ger oss och som vi får utav honom fungerar inte om de inte är kopplade till den gudomliga kärleken. För de hör samman med Guds kärlek. Och Korinthierbrevet tar upp det gång på gång här. Vad jag än gör, om jag inte har kärlek, så är det inga nytta. Men så älskade Gud världen, står det. Han handlade. Kärleken till människorna, till syndarna, drev honom att handla, att ge sitt liv för människorna. Det är denna gudomliga kärlek som nu kommer att liksom uppenbaras ännu tydligare. Guds folk har gått före i olika saker när det gäller demokrati, när det gäller alla andra saker. Och Guds folk går före när det gäller insatser och hjälpsändningar och allt det här. De har varit i förväg och planerat och arbetat. Varför? Jo, därför vi är gripna och drivna utav Guds kärlek. Tänk att du och jag får uppleva att denna gudomliga kärleken, den upplåses inte. Eller är tom. Den innehåller handling, krafttag i vårt samhälle. Och ibland oss. Tänk att här får du och jag vara med. Paulus skriver om att det är denna gudomliga kärlek inom oss som vi ska ha. Ibland så ser vi felaktigt på varandra. Vi ser på varandras brister istället för att se på för honom och för henne har Gud gett sitt liv. Om Guds kärlek finns inom dig så upplever du att du ser världen och människorna på ett helt annat sätt. Du ser att det är barn som Gud har skapat och som behöver min kärlek och min hjälp. Utifrån att tro på Guds kärlek så kan du och jag göra många saker. Vi kan inte i egen kraft prestera det som är omöjligt. Men med Guds hjälp så får vi vara med och se att det sker mirakel i våra liv, i vår vardag, i vår situation. Människor längtar och hungrar. Vi träffade en man igår, Birgitta och jag, och pratade lite. Han använde fel ord, varannat ord han sa. Men så sa han, vad lyssnar ni på musik? På musik. Fråga Birgitta, sa jag, för hon sköter musiken hemma. Och då sa hon så här att, ja, jag la på Christer Sjögren häromdagen. Du, sa han, Christer Sjögren. Jag hörde han och han sjöng Pärleporten så jag var så nästan frälst. Så att det berör människorna där vi delar med oss utav. Han kände, de signalerna behöver jag. Och jag är övertygad om att när ni spelar så upplever människor, det här vill vi vara med om. Det här vill vi uppleva. Och därför är det så underbart att ha den gudomliga kärlek som Gud har lagt ner i våra hjärtan. Bibeln säger att
Den tror allting. Kärleken tror allting. Kärleken hoppas allting. Den bär allting. Ibland undrar man, klarar vi det här? Ni har säkert hört berättelsen om den lille pojken som kom och bar på ett bylte. Och missionären var ju förståndig och sa, hur orkar du bära en sån börda? Tittar han på missionären och säger, det är ingen börda, det är min lillebror. Tänk att du och jag får vara med och bära varandras bördor och inte uppleva det som en börda, utan vi upplever det, vi bär våra medmänniskors problem och svårigheter. Tänk att det får vi göra. Vi får uppleva att han fyller oss med denna underbara kärlek som han har lagt ner i våra hjärtan. Den tror allting, den hoppas allting, den uthärdar allting. Och det får vi möta som kristna många gånger, både hån och förakt. Bit och jag har gått igenom en hel del eländiga saker. Många beskyllt oss. Någon beskyllde oss för att vi var orsaken till en pojks död. Vi fick räkningar från Göteborgs-Posten gång på gång att de var obetalda. Och när vi kollade upp det hela så fanns det ingen människa som hade dött med det namnet. Det var bara för att sätta oss som familj. De skickade räkningar, advokater från flera håll, stora summor, bluff, bara för att knäcka oss. Men tänk att vi anmälde det aldrig, utan vi bad för dem. Vi önskade dem Guds kärlek och välsignelse. Och tänk att vi uthärdar i allt vad vi möter. Därför så ska vi se att Gud är med oss i alla situationer. Och därför låt oss känna tacksamheten över att han har lagt ner denna gudomliga kärleken i våra liv. Den är fantastisk. Den handlar inte om stora krav och att vi ska prestera mycket, utan den handlar om Guds kärlek är inom oss, så den förändrar saker och ting, så vi ser det på ett helt annat sätt. Därför så låt oss vara fyllda utav den gudomliga kärleken. I Johannes 15 står det att Jesus säger till dem och befaller er att ni ska älska varandra. Vi troende, vi är inte felfria. Vi säger saker och ting som vi inte borde göra. Vi gör saker och ting vi inte borde göra. När vi möter varandra så ställs vi inför ett val. Antingen går vi på våra mänskliga känslor av kärlek och omtanke, som kanske inte alltid är så positivt. Eller också går vi och hämtar den kärlek Gud har lagt ner i våra hjärtan, som han har fyllt oss med, och möter människor med ett överflödande kärleksliv och förlåtelse. Det är det vi ska göra. Tänk att du och jag får vara med och uppleva att Gud har gett oss denna gudomliga kärlek. Och den ska vi använda både när det gäller oss själva och när det gäller våra fiender. Vi ska älska våra fiender. Vi ska älska de som hatar oss. Precis som Jesus säger att vi ska göra. Tänk att du och jag får vara med och betjäna och hjälpa människor. I Matteus här så säger Jesus och talar om att han tog på sig uppgiften att tjäna och betjäna människor. Och därför säger han så här, ta på er mitt ok. Lär av mig, säger Jesus. Jag är mild. Jag är ödmjuk i hjärtat. Gör ni det så ska ni finna ro i era själar. Och jag funderar på, vi är kallade att ta på oss hans ok. Vi är kallade att tjäna och betjäna varandra.
Vi är inte till för att betjäna oss själva och se till vårt eget bästa, utan Bibeln säger i Romarbrevet, står det, att var och en av oss ska tjäna sin nästa till hans bästa och uppbyggelse. Det är vår kallelse att bära varandras bördor, att betjäna varandra, att uppmuntra varandra. Bibeln talar om det på många, många ställen. Var och en ska göra sin nästas bästa och uppbygga varandra. Tänk att du och jag får uppleva att han fyller oss med sin kärlek. Det handlar om, i första hand, inte vad du kan prestera, vad du kan göra eller leva upp till alla bibelställen i Korinthierbrevet och så vidare. Det handlar inte om krav att göra det, utan det första det handlar om, det är att sträcka sig emot honom och ta emot och bli fylld av den gudomliga kärleken. Då kommer det naturliga livet genom denna kärlek att flöda över till andra människor. Så låt oss känna att här får vi vara med. Här får vi uppleva att Gud är med och ger oss det vi behöver för att möta samhället, för att möta våra medmänniskor, för att möta de som har ångest, de som har oro. Tänk att du och jag får känna oss trygga i honom. Och det var så fint när ni spelade den sången. Tryggare kan ingen vara. Vi ska ut i en trygghet i samhället därför att vi tror på honom och vi vet att han vill allas vårt bästa. Så låt oss stilla oss en stund i bön här innan vi går vidare och sjunger eller spelar. Och Herren känner oss var och en. Tänk att han vet om vad du behöver denna förmiddag. Han ser ditt hjärta. Tack Herre för att du älskade världen, så att du Herre kom som frälsare och hjälpare. Tack för att du kom till undsättning när du vandrade här nere. Men tack Herre för att vi får vara din kropp här på jorden nu. Och tack Herre för att vi får utstråla din kärlek. Tack för att vi får handla. Tack för att vi får välsigna. Tack Herre för att vi får lyfta de nedtyngda. Tack Herre för att vi får röra vid människor och vi får uppleva att det sker mirakel.